Vi ska prata om breddat deltagande. Den bakgrund som studenter kommer med till universitetet ser väldigt olika ut och påverkar deras förutsättningar att delta i vad universitetet har att erbjuda. Vi ska prata om de möjligheter som vi som universitetslärare har att stödja studenterna i att kunna delta så fullt ut oavsett bakgrund. Med mig har jag Camilla Thunborg, professor i pedagogik. Välkommen. Tack. Du har skrivit en artikel tillsammans med dina kollegor Agnieszka Bron och Eva Edström som heter Motives, Commitment and Student Identity in Higher Education. Experiences of Non-Traditional Students in Sweden. Den är publicerad i Studies in the Education of Adults. Kan du berätta lite grann, vad är det den här artikeln handlar om? Ja, artikeln handlar om det vi kallar för icke-traditionella studenter. Och det är egentligen flera olika grupper av studenter. En grupp är ju de som har föräldrar som inte har studerat i högre utbildning eller är först i sin familj att studera. Sen har vi de som har annan etnisk bakgrund där man kanske inte är van vid det svenska universitetssystemet. Vi har studenter som börjar läsa senare i livet efter 25 års ålder. Och de utgör en särskild grupp för oss. Och vi har också studenter som har olika typer av funktionsvariationer som påverkar deras möjligheter att delta i högre studier. Så att artikeln handlar egentligen om vilka motiv som de har. Varför har de valt att gå in i högre studier? Och hur upplever de sitt deltagande? Och vilka riskerar att hoppa av sina studier? Ja, det här med att studenter hoppar av har ju på senare år varit något som väldigt ofta diskuteras inom universitetsvärlden. Och att vi som universitetslärare och kursansvariga behöver hela tiden försöka motverka den här risken att studenter hoppar av. Och det kan ju vara ganska svårt som lärare och kursansvariga att riktigt veta vad är det för slags studenter man har. Men er artikel ger ju en hel del bakgrund till att det kanske inte bara är en sorts studenter utan ni har hittat många olika identiteter eller slags grupper. Ja, man kan säga att studenter formar nog olika identiteter beroende på vilka motiv de har att studera. Och jag tror att ibland så tänker vi att alla som söker till universitet, de har liksom samma motiv. Alla är intresserade av ett ämne eller så. Va? Men det ser inte riktigt ut så, utan det finns ju flera olika skäl till att människor väljer att studera. Och det där ändrar sig också över tid. Så att de här studentidentitetstyperna som finns med i artikeln, de är liksom inte en person i sig som har samma identitet hela livet. Utan den kan ju ändra sig under studier också. Eller genom att byta utbildning eller sådär. Så Sverige är ju ett ganska intressant system för att vi har en stor öppenhet i relation till många andra länder. Och det innebär i princip att vem som helst kan söka till universitet och vem som helst kan liksom söka flera gånger. Det är ganska ovanligt om vi tittar på det internationellt. Och det gör ju givetvis att studenttypen också blir väldigt olika och att det inte finns ett enda sätt att studera eller en enda typ av student. Så. När ni gjorde den här studien som var 2013, då var ju andelen studenter med så att säga icke-traditionell bakgrund, låg på ungefär 17% eller någonting i den stilen. Men vad jag förstår så har egentligen inte den siffran ökat så jättemarkant de senaste 6 åren. Nej, den ligger på 20% idag ungefär när det gäller just den gruppen som har föräldrar som inte har studerat. Tittar vi på den gruppen som har annan etnisk bakgrund till exempel, då är den andelen betydligt större. Det är väl ungefär samma som andelen i totalen. Alltså jag tror att det är ungefär 43% av Sveriges 25-åringar och yngre som har påbörjat högre studier. Så. Men däremot så är inte alla som examineras förstås. Men om man tänker så då, alltså 43% och då är 40% med annan etnisk bakgrund. Så det är inte så stor skillnad. Men det är fortfarande så att klassbakgrund har väldigt, väldigt stor betydelse och föräldrarnas utbildningsnivå. Det är där den stora skillnaden egentligen ligger. Och det som väl kanske är problematiskt då för oss som undervisar inom högre utbildning, tänker jag, det handlar ju dels naturligtvis om att vi vill skapa så goda förutsättningar som möjligt för våra studenter oavsett bakgrund då.
att fullgöra sina studier. Men det är väl också det att det finns risker förknippade med att vi som lärare tänker att våra studenter är som vi själva var när vi började studera. Man tänker att men jag var ju så väldigt intresserad, men vi som undervisar är ju de som har stannat kvar, och det får vi ju inte glömma bort. Jag tänkte att vi skulle lyssna på en student som vi har intervjuat som heter Kevin Kangaji. Han är student i kemi. Om vad det var han tänkte när han skulle börja läsa vid universitetet. Det var inte som jag hade trott. Jag var orolig för att det skulle vara för svårt för mig. Jag var orolig att jag inte skulle kunna klara mig som jag har klarat mig hittills, alltså på gymnasienivå och grundskolenivå. Men efter ett tag så märkte man, eller ganska snabbt så märkte jag i alla fall, att det var inte så svårt eller inte så läskigt, så stort för mig personligen som jag hade trott alltså. Men jag kan ändå förstå varför det här är en högre nivå av studier. Ja, vad tänker du Camilla när du hör Kevin berätta? Ja, jag tycker att han visar på en del av den oro som många kan känna som där det här är en väldigt okänd miljö, tänker jag. Och det visar sig nog på två sätt, tänker jag. Den ena är ju studierna i sig, om de är svåra eller inte. Det vi också har sett i den här studien är ju att det finns också en oro för att man inte förstår universitetssystemet. Hur man ska fixa med studielån och hur man ska klara CSN och hur liksom kårverksamhet fungerar. Och för de som är traditionella studenter så får de ju med sig mycket av det hemifrån. De har föräldrar som säger det där kommer att gå bra, det är bara att göra sig eller så. Men för de som det här är en helt okänd miljö för så är det en väldigt svår miljö att komma in i. Och det tror jag vi kan ha med oss och en förståelse för, tänker jag. Ja, jag tänker att då är det ju väldigt viktigt att man kanske som lärare skapar situationer där studenterna får möjlighet att lära känna andra studenter som kanske har mer erfarenhet. Till exempel äldre kursare eller på andra sätt möjliggör att man snabbt får tillgång till personer som kan förklara de saker som man inte riktigt har koll på. Det är kanske inte alltid så att man ställer de frågorna till sin lärare. Nej, men det är nog helt riktigt och där spelar nog kåraktivitet och sånt där väldigt stor roll. Och där tror jag Stockholms universitet, om man ska jämföra med andra, har ju lite grann av ett problem. Det är ett storstadsuniversitet där folk flödar in och ut och alla är kanske inte så mycket studenter som man kanske är i Uppsala eller Lund där man har mera utav den här traditionen av att komma in. Och då tror jag också att det är svårare för icke-traditionella studenter när det är lite luddigare vad man ska göra. Samtidigt som det kanske också är lite bekvämare för att man slipper ta del av riter och ritualer som kanske finns på de här ställena av sittningar och sådana här saker som man inte förstår sig på alls. Jag tänker att vi ska lyssna lite mer på Kevin och höra vad han tänker mer om varför var han orolig egentligen. Spännande. Jo, men det var på grund av att jag var orolig på grund av att i grundskolan och även lite grann i gymnasiet så brukade lärarna ofta säga det som vi gör nu, det är ingenting. Men det som ni kommer göra på gymnasiet eller det ni kommer göra på universitetet, det kommer vara så mycket mer och ni kommer behöva läsa hur många sidor som helst per dag. Och jag som hade lite dyslexi också kände att det skulle det skulle vara alldeles för svårt för mig att kunna gå i universitet eller högskola. Men det löser sig på andra sätt. Vi har ju mycket mer digitala medel också idag. Om man inte kan läsa boken så kan man alltid göra någonting för att lära sig. Ja, Kevin han hade tydligen också lite dyslexi, men det är ju tydligt att det som händer under högstadie och gymnasium också spelar roll för vad man kan förvänta sig. Ja, det gör det alldeles säkert.
Jag tänker på det här med dyslexi och det har ju ändrat sig, just det här med funktionsvariationer och stödsystem och så. Det har väl ökat, tror jag, behoven med 450% på Stockholms universitet de senaste åren. Så det är klart att det finns mycket bättre hjälpmedel idag än vad det kanske gjorde tidigare, precis som Kevin också säger. Men just de här förväntningarna från gymnasiet, så kan man tänka sig att det också avskräcker många från att våga söka. Att man tänker att det där är så svårt så att det kommer jag inte att kunna klara av. Och det tycker jag Kevin pratar lite grann också om. Så att det här att veta om att det finns stödsystem runt omkring är ju viktigt. Men också att det är okej att pröva. Och då kommer vi till den här svårigheten med avhopp. Vi ska se till att människor stannar kvar. Men det är ju också så att om människor aldrig vågar komma in för att de tror att de ska misslyckas, då vet jag inte om vi har vunnit någonting på att vi till varje pris måste se till att alla går igenom. Det kanske kan vara okej att pröva och inte lyckas och komma tillbaka igen. Just det. Så att det handlar ju också om det här med hur får vi studenter att engagera sig och att känna ett engagemang medan de är här. Och då gäller det kanske att egentligen ganska så snabbt när studenter kommer få dem att känna att de är en del av universitetet, oavsett vilken del av universitetet det handlar om. Det finns ju också begreppet breddad rekrytering och det handlar ju om det här med att få in studenterna. Men det breddade deltagandet handlar ju om att få dem att känna sig att de är delaktiga. Och det finns ju ganska många studier som visar på just det här med vikten av att känna en delaktighet och ett engagemang i sina studier och i sin studiesituation. Det behöver inte bara vara i ämnet utan också i att vara vid universitetet. Och det är klart att där har kanske då ett storstadsuniversitet som Stockholms universitet lite extra svårt eftersom många behöver gå eller resa långt och så vidare. Men jag tänkte att vi ska fortsätta en till liten snutt här med Kevin om de särskilda utmaningar som han kände när han började. Studierna i sig, de går bra. Alltså när man kommer igång och studerar, pluggar, då har det inte varit så jobbigt. Men det är allting runt omkring. Alltså det är vardagen som kommer i vägen mest. Så man måste få tid. Alltså man måste ha den här friheten, att lugnet, liksom, att börja plugga eller läsa. Om man inte har förmågan att planera, inte har den här rutinen, då blir det mycket, mycket svårare, ska jag tänka mig. Mer svårt än vad det egentligen behöver vara. Ja, vad tänker du om detta? Jo, men det som Kevin här pratar om är ju intressant, att han tycker inte att det är så svårt när han väl kommer igång, men att det kräver någon form av planering och någon slags tanke kring det där. Och det som jag tycker är intressant med de studenter som jag har intervjuat som kommer från studieovana miljöer, det är ju ofta att de har kämpat för att komma in på universitet, och tala om breddad rekrytering också. Det vill säga, det har inte varit någon sån här enkel väg. En del av dem har kanske avhoppade gymnasier, har inte varit speciellt duktiga under gymnasiet, men har ändå brunnit för att någon bild som de tror att man ska bli som student. Att här ska man sitta, det var någon som sa det liksom, men jag hade idén om när jag började läsa psykologi att man skulle sitta tillsammans och dricka rödvin och tänka på de existentiella frågorna och sådär. Och så började jag studera psykologi och alla andra, de var som några slags fastighetsmäklare. Liksom, de var väldigt välpresterade och duktiga, men var inte ett dugg intresserade av att diskutera ämnesfrågor och sådana här saker. Så att jag tror att man har en bild av vad det är man ska vara med om som student som inte kanske alltid stämmer. Och då påverkar ju det också det här livet utanför, hur man tar med sig det in och ut. För det här studenten gav ju just uttryck för att här ville man inte vara student. Här ville man egentligen bara läsa psykologi. Medan hon hade en speciell uppfattning om vad det var för någonting. Liksom, så. Ja, just det. Det finns ju nu många universitet har ju nu på sina hemsidor så studentambassadörer som berättar hur det är och vara student. Men samtidigt är det klart att det är ju inte den hela bilden. Vad är det i hela vårt samhälle som skapar en bild av vad det innebär att vara vid universitetet?
Ja, och jag tror som sagt att där tror jag storstadsuniversitetet är intressant för att det skiljer sig från den här gängse studentbilden. Folk har väldigt olika uppfattningar om vad studier handlar om. En äldre student som också är med i det här materialet, han sa ju någonting att nej men jag är inte student, jag bara studerar. Jag är här för att studera, inte för att dricka. Och det är också en sån här bild av vad student är för någonting. Ni har ju i er artikel skapat en slags typologi, eller vad man ska säga, en överblick över olika dimensioner för de här typerna av studenter eller kategorier av studenter som ni har identifierat i ett material. Och där en del hamnar på att de hoppar av och en del hamnar på att de fortsätter i studierna. Och sen så den andra dimensionen handlar då om hur mycket engagemang man har under sina studier. Vill du kommentera den här bilden lite grann med dem? Ja, absolut. Det är 8 stycken olika studentidentitetstyper, då kallar vi de här för. Där 3 stycken typer har både ett högt engagemang för sina studier och som också fortsätter att studera. Och det är kanske de vi ofta förknippar med studenter, så som man kan säga. Det ena är då, eller den första av dem, det är ju ämnesnörden. Och ämnesnörden är ju superengagerad i sitt ämne. Och de finns ju då ganska många av bland de här icke-traditionella studenterna också. Jag minns till exempel en berättelse från en biologistudent som hade hela sitt liv ägnat sig åt att studera duvor. Hon bodde mitt i Stockholms innerstad och odla balkonglådor med olika sorters växter för att se hur de växte. Så hon var extremt intresserad av biologi. Och hade kämpat för att komma in i sina studier och fortsatte ju liksom naturligtvis då på grund av det. Hon upplevde ju andra som hon pluggade med som ganska oengagerade, men det var ju hennes bild av det hela då. Och sen har vi då den som är självförverkligaren. Det är ju liksom oftast en äldre student. Det är någon som har gått igenom ganska mycket livserfarenhet och som kanske har krisat lite grann i livet och tänker att nej, jag ska studera för det blir mitt sätt att förverkliga mig själv. Så den studenten är också högt engagerad och kommer oftast igenom på ett bra sätt. Va? Och den tredje typen där, det är den vi kan kalla för altruisten. Det är personer som läser för att de behöver kunnandet för att göra gott. Naturligtvis vårdyrken är ju överrepresenterade där, men som ett exempel på en icke-traditionell student som vi hade, det var en kille som läste statsvetenskap för att han ville bidra till demokratiutveckling i Kurdistan till exempel. Och det är ett sånt där ganska fascinerande exempel på den här altruisten. De där hänger ihop med oss universitetslärare. Alltså vi gillar dem för att de är engagerade och vi kan så att säga ganska enkelt få med dem på båten. Liksom. Men sen har vi ju då de som fortsätter att studera men som har ett lägre engagemang. Och där brukar vi prata om den instrumentella studenten. Och de ökar idag. Och vi kan ju fundera på varför den typen av student ökar. Som egentligen går igenom universitetet med ganska lågt engagemang men som vill ut därifrån för att skaffa sig ett arbete. Den här studenten kommer ofta direkt från gymnasiet och ser det här som en fortsättning på skolan. Och vill egentligen inte något särskilt. Kunskapen i sig är inte så viktig. Bara man får sitt papper och får lämna. Och de tror jag vi har svårt för som universitetslärare. De är inte slöa, de kan ofta vara väldigt duktiga. Va? Men de har ofta den här, tala om för mig exakt vad jag ska göra så jag kommer härifrån på ett enkelt sätt. Och de tycker ju vi är ganska tråkiga för de vill ju inget särskilt. Va? Sen har vi ju då den här som har högt engagemang men riskerar att hoppa av sina studier. Jag har kallat den på svenska för misslyckande studenten. Och det är ju kanske den studenttyp som vi själva tycker är den mest sorgliga i högre utbildning. För det är en som är högt motiverad att studera, kanske från början en ämnesnörd eller en självförverkligad eller en altruist. Man vill verkligen det här. Men man är så rädd för att misslyckas så att allting man råkar ut för i sina studier gör liksom att man inte klarar sina examinationer eller att om man tar på sig det där själv. Och när man börjar identifiera sig själv med att inte lyckas, då lyckas man ju inte heller. Så den gruppen studenter tycker jag att vi borde jobba mycket, mycket hårdare med.
Där räcker inte stödsystemen riktigt till idag, för att de är ju inte så duktiga på att tala om. Utan de gömmer sig ofta för att de identifierar sig med att vara så dåliga så att det inte är någon idé. Så en väldigt sorgsam studenttyp egentligen. Sen har vi naturligtvis de som finns då att de hoppar av med ett lågt engagemang. Och de kanske vi ser, men de är kanske försvinnande. Jag har kallat dem på engelska för the car park student, men på svenska så får vi kalla den för den tillfälliga gästen. Och jag vet inte om någon av er har mött dem, men det är ungefär den här typen som säger, nej men du vet, jag tänker inte skriva min tenta nu för jag fick jobb på Gröna Lund i somras, så nu ska jag åka jorden runt och sådär. Och så hoppar de in när de inte har något särskilt för sig i livet, och så hoppar de av när de liksom tycker att det är något roligare som pågår. Och den där gruppen kan man ju tycka är olönsam och dum, för de kan vi inte hålla kvar med engagemang, hur engagerade vi än är. Men fördelen med dem är ofta att de kan helt plötsligt hitta något som de är intresserade av. Och då blir de ämnesnördar eller någonting annat och blir väldigt drivna till slut. Och sen har vi naturligtvis några som ligger däremellan. Bildningsstudenten har jag kallat den här personen som egentligen kanske traditionellt skulle gått till bildningsförbunden. Det är studiecirkelmänniskorna. De älskar att vara med och diskutera spännande saker och tycker det är jätteintressant. Men de vill ju inte gärna examineras och gå igenom studier, utan det är ofta de som är olönsamma i det här systemet. Liksom. De är glada och goda och olönsamma. Liksom. Och så slutligen har vi den här ambivalenta studenten som inte riktigt vet vart den ska vara någonstans. Ska jag vara kvar? Ska jag hoppa på? Ska jag hoppa av? Eller vad ska jag göra med mitt liv? Och det är också en studenttyp som ändrar sig ganska fort. För man bestämmer sig nog för ett eller annat. Och då gör man det. Antingen hoppar man av eller också blir man kvar. Liksom. Så. Och det är ju väldigt intressant när du beskriver alla de här olika kategorierna, för att jag kan absolut identifiera att jag har haft både det ena och det andra så att säga. Men man kan ju fundera då över vad ska man då göra som lärare när man har hela den här bredden. Det kanske ser lite olika ut på olika utbildningar, men troligen på många utbildningar så finns det av alla de här kategorierna. Och det är klart att dels så har vi ju då den här förväntan på att alla ska vara som uppe i den här ämnesnörden eller självförverkligande eller altruisten. Oh ja. Men vi har samtidigt den här pressen på oss att vi ska försöka få igenom studenter och möjliggöra för dem att delta. Mm. Jag tänkte att vi ska gå tillbaka sista gången och lyssna här på Kevin, vad han tycker att lärare kan göra som är viktigt. Mm. När lärarna går igenom exempel, det har gjort det mycket bättre. När de bara förklarar koncept utan att ta exempel, då blir det diffust. Då kan det bli diffust. Ja, det som han tar upp där är ju en typisk sån här sak som när vi förväntar oss att studenterna förstår miljön, då glömmer vi att ta exempel. Då glömmer vi att tydliggöra vad begrepp betyder. När vi pratar om ett seminarium eller en labb eller använder sådana här akademisk miljötermer, så signalerar vi ju också en förväntan. Vi förväntar oss att ni förstår det här. Och det är inte säkert att man gör. Dessutom finns det olika sätt att prata om de här sakerna mellan olika ämnen. Men det finns ju också andra saker, tänker jag, som vi som lärare kan göra. Vi kan försöka ta reda på mer om våra studenter. Hur skulle man kunna göra det? Ja, alltså det kan man absolut göra. Jag tänker på en sån här grej som när vi sätter studenter i arbetsgrupper. Tänk dig en arbetsgrupp där du har den tillfälliga gästen tillsammans med ämnesnörden och den instrumentella, till exempel. Att jobba med att studenterna själva identifierar för sig själva motivet med varför man ska göra en viss övning till exempel. Eller hur man vill jobba i ett grupparbete, gruppkontrakt, sådana saker kan vara jätteviktiga här. För att klargöra motiven för varför man gör vissa saker. Va? Sen håller jag ju med Kevin här om att det kanske ingår i god ton att kunna ge exempel eller kunna förklara eller skapa förutsättningar för studenter att våga fråga. För tar vi den här misslyckande studenttypen så är ju det typexempel, det är en som inte vågar fråga. Just det. Den personen vågar inte fråga, för den är ju så dum. Så hur skulle den kunna
komma med någonting. Alla kommer säkert att tycka att den är så dum så att det är ingen idé. Så det kan man göra. Sen tänker jag också att följa upp ibland kan man också göra. Alltså se hur funkar det egentligen? Hur går de här sakerna hem? De som inte klarar sina examinationer, att man kanske ibland måste sätta sig ner och prata med dem för att ta reda på. Är det så att de har kört en examination bara för att de inte har läst? Eller är det så att de faktiskt har andra svårigheter som vi skulle kunna stödja och hjälpa till med? Och det förstår ju jag är jättesvårt. Har vi en grupp på 300 studenter så är ju inte det möjligt i det här massystemet. Men har vi något färre studenter och jobbar i lite mindre grupper så kan det faktiskt gå, tror jag. Vad kan det vara någonting? Jag har inga jätterecept alltså, men det är såna här enkla små saker som man kan fundera över. Jag tror att det här med att skapa tydlighet kring vad det handlar om är kanske det som är det allra viktigaste. Och prata med sina studenter i så stor utsträckning som möjligt. Men också möjliggöra för dem att prata med varandra. Ja, jag tror nog på deras dialog och på att få veta hur de tänker. För jag tror att vi kan hitta på hur många definitioner som helst. Men det är inte samma sak att prata om någonting som att skapa förståelse för någonting. Och det behöver vi också ta reda på när det gäller våra studenter. Sen tror jag också man ska tänka så här att det också är så att den här inre motivationen hos studenter är viktigt. Vi kanske inte ska vara så rädda för att vissa studenter hoppar av om de inte är intresserade. Då är det väl bättre att de prövar någonting annat som kan ge dem en bättre tillvaro. Så jag tror ibland att vi är lite för oroliga också för att människor inte ska tycka att just vårt ämne är så jäkla bra. Va? Och det ligger ju lite grann i tiden med det här livslånga lärandet som idag, jag tror att man har sett att idag är studenter inte alls som studenter var förr, utan man går in och ut ur studier på ett helt annat sätt. Och då måste vi ju också acceptera det som en verklighet i våra klassrum så att säga, oavsett om de är fysiska eller virtuella. Ja, och jag tror att det är bra. För att jag tror att få erfarna studenter in i en grupp, få en bildningsstudent in i en grupp som är intresserad av att bidra i gruppen är ju bra för lärande. Däremot är det möjligtvis inte bra för examination och ekonomi. Men det har ju med ekonomisystemet att göra. Ja, jag får tacka dig så jättemycket Camilla för att du kom hit. Vi har idag pratat om breddat deltagande och alla de möjliga studenttyper som vi har i våra klassrum. Och hur viktigt det är att vi som lärare inte bara antar att alla studenter är likadana, utan de är olika och behöver lite olika saker för att vi ska kunna skapa så goda förutsättningar som möjligt för dem att delta i en bra högskoleutbildning. Tack.